alla lägen av allmande ännu i här kanal. I dagens video så ska vi nog visa det sjukaste som kommer ha hänt i år. För att jag och Gunnar har ju köpt backen Timotier här nu under Timotier för ett bra tag. Ja, verkligen. Och vi har ju inte lyckats. Det har varit lite surt ändå och inte packat något bra liksom. Men nu så har det faktiskt hänt. Jag har packat en Timotier. Och vem är det då? Det är Messi! Den legendariska Messi. Om ni har följt kanalen ett tag så vet ju ni att jag packar Messi av Gunnar på FIFA 20. Det var ju då vanliga Messi. Men han gick ju för så himla mycket då. Det var priserna kostar mycket mer spelarna då. Och det var ju år 2020. Det var den 23 januari faktiskt som det öppnade packet. Vi la ut videon den 25 januari. Och det här är alltså nästan prick 2 år efter nu då. Ja. Och nu har det hänt igen. Och det som är så bra är att det var tradable också. Det var ju nu hans Team of the Year-kort då såklart. Så det var ju ännu bättre än förra gången. Och läget var ju som så nu då, att jag spelade in en video på min kanal då den dagen. Och så frågade vi lite, eller ja, vi kan klippa till ett klipp som visar hur vi tänkte. Ja, hallå. Skulle du öppna faxen eller ska jag bara klämma dem? Nej, men du kan öppna dem. Det blir nog rätt lagom för min del. Som ni hörde så bestämde vi att Ingvar skulle öppna paxen själv på sitt rum helt enkelt. Och då spelade du in liksom gameplayet, men inte facecamen. Men rösten kom ju med och ja, det var ju faktiskt väldigt viktigt ändå. Annars hade det sett tråkigare ut där. Man vill ju alltid ha med live-reaktionerna. Och det var ju som så där, som sagt, för 2 år sedan, då var det också Messi. Och det var ju 2 gånger på ganska kort tid. Så vi tänker att vi tar en liten tillbakablick först, hörni, så får ni se hur det såg ut då. Sällsynta spelare Jumbo. Jag vet inte om det är så här. Det är riktigt bra pack i alla fall. Är det inform igen? Messi! Jag packar Messi, seriöst! Nej, jag packar Messi! Seriöst, Messi! Det är Messi, hörni! Kompakta. Kom igen nu. Det får en walkout. Vi fick ju lite walkout i förra videon där, så den får ni se där uppe om ni inte har gjort det redan. Och här får vi också en walkout. Kom igen. Messi. Nej. Precis, det var 2 riktigt nice packs där och den första reaktionen är en riktig klass kan man säga. Jag visste ju inte så mycket då, så jag var helt okunnig liksom. Så jag ger Tina högt. Kunde ändå en del, men jag vet jag inte, du var lite extra sliten där. Ja, jag måste verkligen vara sliten. Ja. Men om ni gillar såna här videos så får ni gärna ta och prenumerera på kanalen och slå på notisklockan så ni inte missar några videos. Vi siktar väl på 21 000 prenumeranter här nu så snart som möjligt. Det är nästa lilla milstolpe där, hörni. Så det vore kul att nå faktiskt. Och sen ta och kommentera något trevligt, hörni. Och ta och kommentera om ni har packat något som ni ger. Det tycker jag också är trevligt. Vi satsar på 800 likes. Vi slår på stort, hörni. Det här är en väldigt stor video. Och efter vi nu har visat Messi-packet, då kommer vi spela match med honom. Och så kommer vi öppna lite andra läckra packs. Så se på vi hela videon. Och hoppas ni tycker reaktionen är otrolig. Nu kör vi. Birdie, nam nam. Okej, 125 kopack här nu då. Det är ändå en viktigt bra pack. Jag hoppas på i alla fall. Kom igen, ge mig någon bra walkout. En team of the year nu då. Oh my god! Oh, Messi! Messi! Skulle räcka alltså. Jag får komma ner nu. Jag får komma ner nu och kolla. Jäklar. Oh my god. Han är tradable också. Jag kan säga så. Ja, en tradable. Nej. Oh my god. Ja, men vad tusan. Det där är det sjukaste jag har sett.
Vi får tända lite här. Ja. Vad är det som håller på att hända? Det grejen om vi hade strömmat då, det hade säkert inte hänt. Det är så här, det måste bli det här lite ibland. Kolla, där har vi alltså hörni. Ser ni eller? Oh my god. No way. Va? Åh, herregud. Tradable också. Ja, det är tradable. Det är nej, helt sjukt. Skämtar du? Alltså. Nu ska vi se då. Vilket pack var det egentligen? 125k pack. Kolla, lista på marknaden. Ja, det går ju faktiskt. Herregud, vad går han för? Jag vet inte ens. Messi han kommer hem. Nu ska vi se. Ja, oh, shit, 4 mil, 3,9 där. Sjukt alltså. Du är skakig här nu alltså. Oh, shit alltså. Jag hörde på reaktionen och tänkte att jag får vinkla kameran där. Ja, jag tar en till bild. Åh, herregud. Högla kan jag inte vara så bra på senaste, men där. Min första team of the year egentligen någonsin. Ja, verkligen. Det är det. Vi fick, alltså, jag fick ju någon där under FIFA 21. Det var typ augusti liksom, så här, jättesent. Då var men, lite dött, man packar ram och styr. Ja, det får ju liksom alla team of the year ändå. Men det här är ju otroligt alltså. Ja, måste testa någon av matcher. Kanske Sävjan, men han är mäktig att ha laget ändå. Liksom. Det är sjukt. Nu får du inte spendera på ikon SPC. Nej, verkligen alltså. Det är det. Du måste vara lite smart med points. Tur att jag fick rank 4 den här veckan. Annars kanske Nej, det är rank 4 reward som gör det där, ja. Shit alltså, nej. Sjukt faktiskt, du får väl gå tillbaka till din video där. Det är lite som Cherry när jag kom upp där. Ja, så det var han, det jag tänkte. Han går ju för mer än Cherry nu egentligen. Ja. Han gick ju för 3,4, men jag gick typ för 3,8. Ja, det här är det mest värdefulla spelaren du har fått egentligen. Ja, jag måste skriva här till de här kompisarna. Ja. Min andra kompis fuckar ju även i middag, så nu får jag skriva lite om Messi. Ja, nu får du skriva lite här. Ja, herregud alltså. Ja, för fan. Ja. Ja, okej. Okay. Okay, ja, wow. Nej, men det var vilket pack. Messi. Och hur mycket kostar han egentligen? Åh, kom igen. Voice cracken där. Nej, vi börjar om på skiten. Vad ska vi börja med? Jag löser det. Är det? Mm. Åh, nej, men det är helt sjukt alltså. Messi där, sjuk reaktion också. Jag sprang upp till Gunnar ganska snabbt där, så det blir inte så lång reaktion. Men nice var den, och han kostar ju då 3,5-3,6 miljoner. Just det, något sånt där. Mm. Och du tänker ju lite på att sälja honom. Men vi kan visa ditt lag just nu lite hur det ser ut. Vi ska ta match i Rivals, tänker vi, för att köra en snabb liten player review. Om ni nu har mycket coins och funderar på att köpa Messi, då kan det här vara rätta videon för er. Men troligtvis har nog inte så många av er råd med Messi. Och det skulle ju aldrig du heller haft om du packade honom. Så det här är väldigt tur. Och det här var en Rivals match va? Ja, det var ju det. Jag vet inte, jag tror han ville få någon Future Stars på lätt eller någonting. Så han bara han vägrade att ge upp typ. Så jag bara gjorde jättemånga mål då där. Och så jag uppgade att målvakten egentligen har ni från Ariola också, så det är ju nice. Men jag tänker, jag precis upp i Division 1 idag också igen. Ja, just det, så där ser det ut in game för er som inte forward, liksom. Division 1 som sagt, och sen så vad är det för några packs vi kommer efter det här då? Ja, det är väl en sån 84 plus player pick var det som har droppat nu. Och så ska jag väl göra den där SPC player picken av alla SPC som har droppat 2021. Och nu fokuserar du på matchen här, laget ser inte så farligt ut. Savanier liksom, där har jag typ inte mött Mané inte så många gånger. Den där Keita heller, lite sega backar där tycker jag måste efter. Ja, men det är skönt att det blev ens då. Ja, han lär väl att packa Ginola den här hero playbooken också. Ja, kanske alltså. Så han suger nog. Okej då hörni, jag är då röd och Gunnar är blå. Aj. Vi klappar igenom direkt. Och Messi, kolla nu. Ja då, vi svingar in då, han klipper till. Titta på Messi! Ja, det är farligt nära. Vad händer nu då? Han suger då. Det är ändå bra försök. Vi börjar bra här ändå tycker jag. Och vi tar och svingar in den där tycker jag med. George. Ferdinand! Satan, Messi! Messi med värsta bombaren där. Den här gabben känns lite ostämd tycker jag. Där ja. Oj, vad fint. Det är vackert. Nej då. Konstig boll han lägger. Är det kört? Nej men gud. Är det kört? Nej, vi kan inte torska den här matchen nu. Nej. Oj. Just det. Sweat. Ja men just det. Tvåan, där kommer Survival King 77 inte på topp idag i försvaret, men i anfallet har han suttit sina chanser. Messi finns här i mitten och han klipper. Nej, det är Bernardo.
Eller nej. Oj, det där är det värsta. Nej. Men det där är helt galet. Jag trodde det var Messi. Ja, du vet, jag brukar kolla på skorna och de är likadana skor. Alltså, men är då ändå snäppet längre, snäppet kassare. Men vi jobbar på. Kolla, passa upp. Nej, det är fan jag. Alltså, jag blandar helt ihop det. Jag är van att vara röd. Ja, Messi. Släpp ut lite på kanten till George in i mitten. Nej. Ja, jag vet inte hur man gör frisparkar, men vi testar. Oh, oj, fy fan. Alltså. Det gick åt helvete. Oj, då ska vi se. Ja då. Där tar vi den. Bra, duktigt, snyggt. Tack. Där. Oh, nu börjar det dra ihop sig. Nu kommer vi in här på målet. Och så passar vi in där. Och så Rio. Nej, varför går den dit? Han har bra kossan. Bra kossan är kvar i laget för er som inte har märkt det än. Han går och betar lite på gräset. Oh, passa nu. Oh, det gick inte. Jag vet inte det. Ja. Oh, Rio, det gick bort den. Där ja. Han hinner, han hinner. Är det kört? Är det kört? Men, drömcomebacken. Vänta, var det han som pausa? Ja. Åh, herregud. Han vill att vi ska ju. Det är då det gäller att visa framfötterna, hörni. Herregud. Det är alltså. Nu. Det är nu vår tid i att skina här. Alltså, det... Jag vet inte. Jo. Ja, jag vet inte vad som händer faktiskt. Jag tycker han inte ens är bra. Nej, men... Han får sina himla djupledsbollar bara. Ja, men det är bra med sig. Det är nära. Nej, Steven, kom igen. Skämtar du 86 skott? Nice, Messi. Oh my god, ja, men det är sånt där man förväntar sig, Messi. Det är fint. Ja, det är det. Varför ska han pausa nu? Nej, ska han ge upp eller någonting? Vi går bara tillbaka, vi vill ju fortsätta spela. Ja, då. Bra, Steven. Passar fram till Messi. Kommer han med Bernardo? Vilket samspel. Och där är Bernardo. Oh, ja, då, hörni, vi har en till kunde reducering. Kunde blocken där gött, av varann, gött, men så, det är ja. Inget. Det är snyggt spel där. Och det är det vi måste också försöka göra här nu. Kolla Messi då. Oh, han försöker preja sig förbi, men det är lite där som är Messis enda svaghet. Lite med styrkan såklart, men han har så många andra kvaliteter. Ja, fasen. Jag vet inte. Svårt läge. Ja, jag sprang bort med Maria. Då blir det lite så tomt där. Ja, bra, det är snyggt Messi. Där, alltså. Ja, men nu kom vi tillbaka, hörni. Nu där satt den. Nu kör vi då. Verkligen. Nej, jag skulle gått ja, längre det där. Gott, ja. Ja, det var helt öppen gata. Nu kommer igen då. Preja! Nej! Kommer här. Bra, bra, bra. Åh, nej Gunnar! Alltså, okej. Men, ja. Det är ju chillande, vi kör på. Messi, det är så snyggt. Kom så igen då. Kom igen. Lika nu. Vi är ju faktiskt inte nöjda nu riktigt. Nej, hörni, vi är utan inte det. Egentligen så skulle det kunna vara det, för vi har ändå vänt. Men ja, jag men tycker lika att vi i Rivals vinna. Är tråkigt. Ja, jag tycker att vi borde vinna den här killen. Med Messi. Bernardo går Messi, hem och, ja, det är bra att köpa på. Nej. Ut. Bra. Nej! Mm. Ja, det där var synd. Det hade ju tänkt sig hans försvar. Nej. Åh. Aj, den här gabben är så dålig. Jättedålig. Jag vet inte. Jag hade ju comebacken där och så bara... Verkligen. Det känns som att spela en match. Alltså så här. Själv. 20 skott. Oh my god, hörni, det här var sämsta insats någonsin tror jag. Han har 7 skott, 6 mål, väl 20 skott, 5 mål. Revansch. Dags för revansch nu. Nu kör vi. Laget. Ja, inte allt för bra. Carles Pioli liksom, det tynger ju ner hela laget. Ja. Tillbaks till Messi. Messi har en skottfint. Messi. Åh, Messi. Oha! Nu så tar vi ledningen. Och det gillar vi. Man kanske ska behålla dem istället då. Messi har varit otroligt bra, visst. Vi förlorade i förra matchen, men ändå Messi. Var, jag vet knappt, vad hattrick var typ ändå. Alltså, ja, det var extremt det. Bra gjorde han det faktiskt. Så att, ja, så playerviewen av honom är helt fantastiskt. Utan, 10 av 10 alltså. Ja, men det var försvaret. Det kändes som att dina försvarare gick så sek där. Mm. Alltså, de fick ju sina kontringslägen, men ändå var aldrig att försvararna hängde med riktigt tyvärr. Daya, Bernardo och Messi, hörni, de verkar ha hittat spelet här tillsammans nu. De två vänsterfotade lirarna. Verkligen, med Bernardo, han behöver ibland ingen hjälp. Oj, ja. Alltså, nu behöver han kanske hjälp från Messi här och slå frisparken. Vi ska se lite.
Jag vet inte, nu kanske jag... Ja, ja, men han går in och så här. Vi kan ju testa den varianten också faktiskt. Kolla, det kan ju faktiskt funka. Oj, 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 alltså. Ja, det var nästan... Och kolla, vi har faktiskt en pausning. Vad skönt. Skönt. Jag vet inte, alltså om jag säljer Messi, de spelarna jag kommer köpa, ingen kommer ju vara bättre än Messi. Nej. Det kommer ju bara vara andra uppgraderingar på andra positioner. Liksom. Men det är det som är det svåra läget här nu, för... Alltså, han går ju utöver, för så sjukt mycket. Ja, utöver så Messi bra. Så har du inte alls så mycket coins. Nej, 100k du... typ, eller 70k typ nu. Mm. Ja, men då sa hörni, då har jag gjort den här 84 plus en av tre guldspelare helt enkelt. Och det här blir en 84, men det kanske också kan bli en trofé här nu. Ja, då, det kan bli dubblett Messi här nu och då är det ju ruskigt nice. Då kan du båda ha kvar honom och sälja den andra. Okay, så vi kör samtidigt då. Ja, men det tycker jag. 3, 2, 1. Ja, här kör vi hörni, kom igen nu då. Kom igen nu. Oj, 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 men en Ramos ändå, det är bra fod. Det kan jag lämna in i den här in review. Ja just det, det är lite märkt. Så, ja, vi eller hoppas, hur? Vi hoppas i det nu. Ja men det tycker jag, det är lika bra. Ja. Hörni, nu har vi testat något nytt då. Gunnar sitter lite i bakgrunden och vi tänkte att jag kan ge tur faktiskt. Ja, det är givet. Och det är här är då laget att hon inte bryr sig för mycket. Oh, vänta, vi lämnar in det bara. Ja, ja, ja. Just det. Och här hoppas vi på typ Ronaldo. Sala, Vinicius Junior. Fofana kan man få. Ja, du kan få Fekir. Hans speciella gjorde jag, men inte du där. Så att det finns några fina rackare. Sule där också som du har gjort. Han är ju faktiskt bra ändå. Exakt. Och ni får ta och kommentera nu. Vem fick ni då spelarvalet också? Så får ni jämföra lite med spelaren som Ingmar får här nu då. Ja, men så precis. Vi kör på 3 här. Nej, vi räknar ner från 5 den här gången. Det testar jag i mina videos. Så det är ändå gett så här lite tur här. Kör då. 5, 4, 3, 2, 1. Där. Ja. Okej, kom igen nu då. Gör man dem bra. Sopor. Aj, aj, aj. Det gick bara 81, 84, 85. Det gick uppåt i alla fall. Ja, ändå. Chiellini inte så dålig. Nej, jag ser faktiskt inte så dålig. Chiellini ändå. Han kommer väl inte åka in i mitt lag, men... Nej, det ser ju faktiskt ändå spännande. Ja, eller kungen lite då liksom. Ja, men ändå. Det får man ändå igenom. Och ja, det var faktiskt allt egentligen för dagens video. Otrolig video om jag får säga det själv. Messi, en liten klassisk dampmatch, en vinstmatch och lite pax som var helt okej sådär. Ja. Och sen, Messi-packet var ju mer än bara okej såklart. Men ja. Ja, men det var allt för den här videon i alla fall. Hoppas att ni har gillat den. Och om ni vill se fler sådana här videos i framtid får ni gärna ta och prenumerera på kanalen. Slå på en tidsklockan så ni inte missar någonting liksom. För att det är ganska nice att se det flesta om man prenumererar på en kanal. Det är ganska nice att bara börja prenumerera så där. För det är ju det är fotboll och det är FIFA och det är lite streams här och där. Och, ja, men det är en nice video som då på den här kanalen för det mesta. Eller ja, alltid tycker väl vi. Ja, annars hade vi inte lagt ut det faktiskt. Nej. Så att, så är det med det hörni. Likea den här videon. Ja, ja, det är alltid skönt så där. 800 likes som vi sa liksom, det är eller spik. 30 000 Så det var allt för den här videon. Hoppas att ni gillat den. Kommentera gärna en liten fin kommentar där nere vad ni fick. Är det här playpicket eller bara någonting helt kanske random. Vad ni fick för 3 år sedan och, nej men nu har man börjat tappa det för mycket här. Så nu är det dags att avrunda. Tja då.